På allt fler vägar tillåts nu fordon som väger 74 ton. Men hur fungerar de i skogen? Vi provkörde 4 olika fordon i Ångermanland. De är minst lika smidiga, ofta bättre än vanliga timmerbilar. 3 axlar efter varandra ger ett lågt marktryck. Då håller vägkanterna bättre. Inga problem att vända på en vanlig vändplan. En tung bil kan ha svårt att komma igång, men drift på flera axlar och boggilyft hjälper till. Separata lastare ger mer virke på bilen, men du kan också ha med dig egen kran. Tunga fordon går stadigt på landsvägen, men det skjuter på lite mer i utförsbackar. Sa jag förresten att bromsarna klarar av den tunga lasten fint? Som grädde på moset minskar bränsleåtgången per virkeslast med hela 10%. Och med rätt utrustning blir avlastningen smidig trots stora travar. Vad tror ni? Blir 74-tonaren vägens konung?